Förr i tiden trodde man att det sista en människa såg i livet fastnade inuti ögonen. Som på ett fotografi ungefär. Som man trodde att man kunde se mördarens ansikte i offrets ögon. Det var ett nytt mord i natt, säger de. Ser jag ut som jag behöver hjälp? Ja. Jag har träffat honom. Det ser ut som om du söker någonting. Jag vet vem mördaren är. Den här mannen finns inte. Det kanske bara är en mardröm alltihopa. Jag försöker hjälpa till, jag berättar bara vad jag vet. Jag kan tänka mig att du har en hel del mardrömmar. Du kan inte bara tränga dig på mig. Känner jag mig trängt? Jag vet inte vad jag gör. Det skulle kunna göra mig väldigt illa. Jag måste tala med någon. Han har gjort det igen. Du vet vem jag menar. Du vet inte vem jag är. Du känner inte mig. Du känner inte mig.